Margrethe får Mary att studsa till med oväntade stödet. Svärmoderns stöd till Marys sak, som minst sagt ligger henne varmt om hjärtat. Drottning Mary av Danmark har minst sagt en fin och speciell relation till sin svärmor Margrethe. Någonting som kanske inte är så konstigt eftersom de är kungligheter. Det krävs antagligen en alldeles unik och särskild relation när det skrevs under att svärdottern ska kunna vikariera som riksföreståndare för ett helt land, något Mary alltså gjorde för drottning Margrethe år 2019. Marys och Margrethes unika relation. 5 år senare abdikerade drottning Margrethe och Fredrik blev kung av Danmark, vilket gjorde att Mary blev drottning. Men den unika relationen mellan Margrethe och Mary återstår, något som kan skönjas i vad den förstnämnda valt att lägga sina pengar på. Den speciella organisationen. I dagarna meddelades nämligen vilka projekt som beviljats stöd från drottning Margrethes och prins Henriks stiftelse. 33 olika projekt har valts, och ett av dem har svärdottern minst sagt en särskild relation till. Sedan 2007 har drottning Mary varit beskyddare av Moderhjälpen, vilka arbetar för att förbättra villkoren för utsatta barnfamiljer och gravida kvinnor. Stiftelsen har valt att, för andra året i rad, stödja Moderhjälpen och skänker hela 100 000 danska kronor.